Boliden guidar, Kinas Nvidia rusar och här finns möjlighet till revansch 2026. Det är fredag den 5 december och det här, det är Börslunch. Och som sagt, det är börsfrukost och ingenting annat. Börslunch kommer först i 11.45. Med min sida igen, Daniel McPhee. Kul att ha det här. Kul att vara här. Ja, du var borta förra fredagen. Ja, eller gillar du, inte. kanske. Du, dagens snackis morgonen är Bolidens guidance för 2026. Mycket information att ta in där. Många detaljer kring koppar etc. Jag såg att investeringarna ska minska till 15 miljarder kronor. Vad säger det? Ja, men att man har ju hoppats på mycket utdelningar här och det kan man nog vänta sig kommande år. Vi pratade om 25% av börsvärdet tidigare. Det var ju överlag så att säga, positivare skulle jag säga än väntat. Okay. Så att det ser bra ut. Vi ser också att bolaget sammanfattningsvis säger om att högre halter i våra dagbrott tillsammans med att strategiskt viktiga projekt driftsätts innebär att vi ser med tillförsikt mot 2026. Ja, och det här är en aktie som har gått upp 50% i år så att man får nog liksom ha med sig det i kontexten. Men kopparpriset är ändå på rekordhöga nivåer. De tjänar bra med pengar på det. Till och med en positiv total engångspost så att säga, om man tar ut netto för alla driftstopp och så vidare på 400 miljoner kronor här i Q4. Så att men liksom positivt, men det ska vara positivt nu. Kul för att se hur den kursen går. Mer om Boliden kan ni givetvis läsa på e5.se. Vi ska ta lite andra nyheter som vi har plockat upp denna morgon. Boost. Där har vi största ägaren Ferd bekräftade igår kväll att man har sålt 3,5 miljoner aktier. Efter detta så äger man, 5,3% av Boost. Det är att jämföra, jag tror det var 6,6% innan. Tankar kring Boost? Något spontant? Detaljhandel börjar väl se lite återhämtning. Aktien har gått bra på senare så att det är väl ett bra sätt att lätta och på trycket i ägarledet så att säga. Intressant. Vi ska också säga att More Threads, även kallat för Kinas Nvidia, gjorde igår börsdebut på Shanghai-börsen. Den aktien steg med ungefär 400% och värderas till 1,1 miljard dollar. Ganska bra debut får man väl ändå säga. Ja, godkänt i alla fall. Men frågan är vad som händer efter det. Det låter oroväckande nästan. Apropå börsintroduktioner ska vi också nämna att idag är sista dagen för handel i Embracer för att få aktier i spelutvecklaren Coffee Stain. Första handelsdagen är 11 december. Mer om media. Enligt Bloomberg så har Netflix gett sig in i kampen om att köpa HBO Max och man har inlett vad man kallar exklusiva förhandlingar. Sen, jag vet att häromdagen fick vi lite dålig statistik för hotell i USA. I Sverige ser det bättre ut. Det kom från Vista nu på morgonen att antal belagda hotellrum ökade med 5% i november jämfört med förra året. Bra takt säger Vista själva och bättre än tidigare månader på hösten. Det borde vara bra för Scandic, va? Absolut, och Panda också. Det känns ju som att det här är väldigt regionalt, precis som fastighetsmarknaden i övrigt. Om vi tar en sån som distansarbete, det är väl en sån grej som verkligen slagit igenom i USA och det finns en norm kring det, medan i Sverige då kanske så är det inte det. Och då reser man och affärsresenärer är en viktig del av hotellnäringen, så att det är inte helt förvånande tycker jag. Mycket kul. Vi kan också nämna att Assa Abloy köper bolag för 470 miljoner kronor i USA och Beijer Ref köper bolag på Nya Zeeland med omsättning 100 miljoner kronor. Det görs affärer. De är serieförvärvare och de fortsätter i den takten, men lyckat. Du, innan vi tittar på hur börsen öppnas så tänkte vi ta en titt på hur kalendern ser ut för nästa vecka och de viktigaste bolagsnyheterna. Kickar igång redan på måndag med Surgical Science som har kapitalmarknadsdag. Det blir ju väldigt intressant med tanke på den kursutveckling vi har sett senaste tiden. Precis, de hade lite oro kring både så att säga, ett avtal och sen med lite funderingar kring hur de kommunicerats. Men det är ju det här som skapar möjligheter. Det här är ändå ett bolag som har varit lönsamt många år och ordförande köper mycket och fler i styrelsen och det här kan bli spännande. Aktien har säkert studsat 20% sedan värsta botten och det är nu man ska börja titta på det. Claes Olsson, rapport på onsdag. Ja, en lönsamhetsresa som verkar aldrig ta slut. Aktien är säkert upp 80% på ett år och ännu mer på längre tid. Så att det är bara hatten av där.
Spännande. Sen tycker jag att det ska bli intressant att se Sectra som kommer med Q2 på fredag. Det här är ju ofta en investerarfavorit bland institutionella investerare. Jättehög värdering, har alltid varit visserligen, men också ett väldigt skickligt bolag. Ganska mycket kul nästa vecka ändå, så här inför jul. Ska vi ta och titta på hur det ser ut i börsöppningen då? Vi har fått en öppning nu. Om vi tittar på de aktier vi har nämnt så kan vi konstatera att Boliden är faktiskt ner någon procent sådär. Och Inte så mycket. man ser ju Boost tappa lite där Ja, efter 5%. försäljningen och börsen åt det positiva hållet i övrigt. Ser ut Jag som. hade nästan trott att Scandic skulle få lite bättre fart på de här hotellsiffrorna. Men det kanske var väntat, vad vet jag. Också en aktie som har gått bra om jag minns rätt under året. Så att. Och Beijer Ref och Assa blir lite belönade för sina förvärv. Inte mycket. Nej, men det här är ju som sagt, det är positiva tongångar på börsen överlag hittills här i öppningen, så att det är inte mer än så egentligen. Jag tänkte att vi ska prata om någonting helt annat för ett ögonblick. Det blir ju allt mer fokus på vad vi kan vänta oss 2026. Det är temat de här sista veckorna innan året tar slut, och jag vet att du har tittat lite grann utifrån vad som har fått aktier som har fått revansch under 2025. Utifrån det kan vi titta lite grann på vad som förväntas få revansch 2026, och du har gjort en liten lista vi kan ta och titta på. Ja, precis. Och man kan säga att det som är grunden här är att det är konsument och det är höga bruttomarginaler och vad som kan hända då. Jag följde egentligen upp en artikel som skrevs för ett år sedan och då var det så att det var väldigt svagt konsumentsentiment. Ja. Och det gör att aktiemarknaden egentligen undviker det om man pratar alla flöden. Pressar ner aktierna, de blev små, eller de är små. Embellence, Revolution Race och Rugvista. Men de var lönsamma och lågt värderade och hade väldigt bra finanser i övrigt så att säga. Och då måste man fundera på, okej, nu var det så här. Vad skulle man kunna se liknande tendenser till nästa år? Och då har jag tagit fram Mips och Fenix som också har höga bruttomarginaler. Visserligen inte i båda lågt värderade utan snarare Fenix. Men får de kontroll och ordning på andra kostnader i verksamheten. Vi pratar logistik, vi pratar generell inflation med personalkostnader etc. Och efterfrågan återhämtar sig, vilket vi börjar se. Du får ju extrema utfall på vinstnivåerna. Och det går ganska snabbt också när det sker. Det går väldigt fort, det går väldigt högt skulle jag säga. Och Mips är väl ganska intressant. Deras underliggande vinst är väl egentligen också bättre än vad som man ser direkt, med tanke på att de har haft en del EU-poster, får man väl ändå kalla det för. Jag kallar det. Sen är det väl det som är oron. Vad är en engångspost och inte? Men de har haft legala kostnader i år. Om vinsten liksom redovisat backar några procent i år jämfört med förra året, alltså de första 9 månaderna som vi har fått. Men om du justerar för det så är vinsten faktiskt upp 30% i år. Och det kan också förklara en del av värderingen, men den höga värderingen tidigare förklarar också varför aktien blivit så pass straffad. Men organiskt växer försäljningen över 20% under de här 9 månaderna. Så att får du liksom ett år till, då förstår du själv, utan legala kostnader ska sägas, vinsten kommer att gå upp kraftigt. Rätt med mig fel, visst var det så att Fenix, som brukar komma ganska sent i rapportperioden, de kommer dessutom på en halvdag, fick ett positivt bemötande för första gången på länge. Ja, och där är andra problem kanske med logistik och generell kostnadsinflation, också lite svagare efterfrågan. Men där har vi extremt pressade marginaler och jag menar, det räcker faktiskt med, vad tänkte här, 9-10 en rörelsemarginal på 9-10% och en försäljningsökning i linje med senaste kvartalet. Ja, då är det liksom P10-12 och då är det billigt för att vara ett Fenix. Väldigt intressant, och givetvis som du också sagt, det blir ju en mycket test på hur konsumenten mår. Det här är ju en följetong de senaste åren. Ja, och jag menar liksom, det är de här breda penseln man ska utnyttja, så att det är ju ingenting konstigt. Men det är ju lätt att sitta ett par år efter och säga det var ju så himla enkelt att köpa den där aktien. Men det är svårt när man är i det, för sentimentet påverkas av priset. Det är klart att alla pratar nu om att Konken har tappat trenden, men det här är ett bolag som alltså säljer fysisk butik för nästan 1 miljard i kvartalet. Otroligt. Intressant. Vi ska uppdatera lite grann på vad som händer på börsen. Det är fortfarande svagt uppåt. Boost tappar 6%. Det är väl det som sticker ut mest. Annars, Boliden har vänt nu till plus nästan 2%. Så än så länge hade du rätt i att det var positivt. Många timmar kvar. Du, tack för oss och tack för Börsfrukost denna vecka. Tack till dig Daniel. Vi ses för nästa vecka, hoppas jag. Missa inte Börslunch 11.45. Då kommer 2 livslevande chefer till oss. Det är Susanna Spektor, chefsekonom på Danske Bank, och Mikael Levin som är chefstrateg på Formue. Mycket trevligt. Hoppas ni får en underbar helg och på återseende. Ha det bra!
var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.